Jag jobbar för en liten, trevlig, naggande, god museimyndighet som heter Livrustkammaren, Skokloster, Slott och Hallwylska museet. Egentligen så är det officiella namnet ännu längre. Det heter Livrustkammaren och Skokloster, Slott med stiftelsen Hallwylska museet. Men det snubblar till och med jag över, så det behöver ni inte upprepa. Jag ska prata lite om ett projekt vi har och precis i slutfasen av, som heter Öppet bildarkiv. Det har vi hållit på med i ungefär ett år, som Sven sa. Men det har också försiggått av ett ganska stort, vad ska man säga, arbete som har pågått sedan 2007 ungefär, som jag ska berätta om. Det är jätteroligt att vara här. Jag har lärt mig väldigt mycket om arkeologi och litteratur som jag inte har kunnat tidigare. Och jag tror att det är jag som representerar museerna i digitaliseringsfrågan. Jag vet inte, hur många är det som är från museer här? Hur många? Ah, men då kanske ni tycker att det är lite intressant. Museikompisar. Ja, för de som inte har varit hos oss så är vi då tre stycken museer som har samlingar från kunglig historia och överklass, helt enkelt. Livrustkammaren har samlingar från kunglig anknytning 1628. Skokloster slott ute på Skoklosterhalvön vid Bålsta, barockslott och också Hallwylska museet. Så två i Stockholm och ett utanför Bålsta. Vi har ungefär 90 000 föremål och ungefär 60 000 bilder. Som jag sa så tänkte jag börja med att prata om hur vi har sett på, alltså hur vi har sett på digitalisering och hur vi har jobbat för att få en infrastruktur kring digitalisering hos oss. Och jag brukar säga så här att inledningen till vårt arbete, det var att vi skulle leverera bilder. Vi har mycket bilder på föremål. Det är föremålen som är samlingarna, som är grunden i verksamheten. Och vi skulle leverera bilder på föremål. En bilden som jag skulle leverera, den var, jag hade två exemplar att välja mellan. Den ena var grönstickig och den andra var rödstickig. Och eftersom det inte fanns någon metadata i bildfilen, det fanns ingen information om vem som hade tagit den, när den var tagen, hur den var digitaliserad, eller alltså någonting överhuvudtaget. Så här, och naturligtvis inte fanns tid att digitalisera om den här diabilden. Så fick jag till slut skicka iväg den som var rödstickig, eftersom rött går bättre ihop med guld, och vi har mycket guldföremål, än grönt, helt enkelt. Och jag var jätteupprörd. Det här går inte. Det här måste ryckas upp omedelbart. Och så blev jag arg och sen så har jag en väldigt bra ledning som sa så här, ja, det måste det nog faktiskt. Så då började vi ett projekt som heter Bildprojektet. Och det drev vi, det var ett av de första myndighetsövergripande projekten vi hade hos oss. Som varade ett år under 2007. Syftet med det då var att få en bättre överblick över vilka samlingar har, vilka bildsamlingar har vi. Vi inventerade alla analoga bildsamlingar. Vi inventerade alla digitala bildsamlingar. Syftet var att vi skulle kunna få mer gemensamma arbetssätt mellan våra tre museer. Att vi skulle få bättre struktur, lagring, alltså allt det här som inte skulle vara att man inte visste vilken bild man skulle använda. Övergripande syftet var naturligtvis att tillgängliggöra bilder genom digitalisering. Vi hade en projektplan där det stod så här. Att vi skulle utveckla arkiv och bevarandefrågor samt digitalisering av myndighetens bildsamlingar med inriktning på fotografiska bilder. Och fokus låg på infrastrukturen. Hur skulle vi jobba? Vilka riktlinjer skulle vi ha? Hur skulle vi undvika att få de här två bilderna som ingen kunde använda? Vi arbetade med några olika pilotprojekt i det här. Bland annat så tog vi fram då, ja, men urvalskriterier för digitalisering. Vilka samlingar skulle vi digitalisera? Hur skulle vi fotografera? Intern digitalisering, extern digitalisering. Alltså kravspecifikationer för alltihopa det här. Hur ska vi hantera? Hur ska vi göra alltihopa? En viktig del av det var ju att skapa ett digitalt bildarkiv där vi utgick då från Riksarkivets föreskrifter, alltså RAFSarna 2009:1 och 2, som jag också brukar säga varje gång jag pratar om det här. Och för att få en struktur på bevarandet. I det så ingår naturligtvis allt det här med metadata och allt det sånt.
En väldigt viktig del som när vi tittade på det här, det var ju så här, hur ska vi katalogisera de bilder vi har för tidigare eller innan dess? Så hade bilder av föremål bara varit metadata till föremål. Det fanns inte någon ordentlig katalogisering av bilder. Nej, vi behövde en ordentlig bilddatabas, insåg vi. Så då gjorde vi ett pilotprojekt av det och undersökte vilka bilddatabaser som fanns på marknaden. Men när det här året var slut, 2007 då, som vi gjorde det här, så insåg vi att nej, men vi behöver fortsätta. Vi hade gjort det här med digitaliseringsdelarna klart, men vi behövde själva databasdelen mycket mer. Så då började vi ett projekt som heter Gemensam samlingsdatabas. Vi hade alltså 6 olika databaser redan hos oss på våra 3 inte speciellt stora museer. Det är helt okej. För då våra föremål, bilder, arkiv och bibliotek. Dessutom så hade vi ju en hel del analog registrering som låg utanför det här när det handlade om när man byter placering på ett föremål så måste man ju registrera det någonstans, och det skedde i en perm till exempel, eller vilka föremål skulle finnas med i en utställning, det hade någon i ett Word-dokument på sitt skrivbord och sådär. Det här tog lite längre tid, för då skulle vi ju, syftet med det här, det var att få ihop alla de här olika systemen för att få en bättre struktur, för att få lättare arbetssätt internt och framför allt för att kunna tillgängliggöra informationen till alla andra, inte bara hos oss. Vi upphandlade och bytte system då 2008. Och det som vi fick, eller det som vi arbetade oss fram till, kanske jag ska säga, det är att vi då fick alla samlingar i samma databas. Vilket ju möjliggjorde det som Peter pratade om i förmiddags. Att vi kan länka, så vi har ett gemensamt namnregister mellan våra 3 museer. Vi kan länka alla, varje föremål har en roll mellan, alltså en relation är alltid benämnd på ett sätt inom databasen. Vi införde något som heter historiska händelser som nav, för det var också ett irritationsmoment. Att om man har ett museum som Livrustkammaren, som ju så otroligt mycket är uppbyggt kring saker som har hänt i historien. Och så hade vi Gustav II Adolfs häst, Streif, katalogiserad med hur stor hoven var. Liksom. Vem bryr sig om det när man inte kan söka fram att hästen var med vid slaget vid Lützen? Det är ju därför den fanns där. Det var därför de släpade den liksom genom hela Europa. Och, ni vet, så. Och då införde vi de här historiska händelserna som nav så att man kunde få fram de ceremonier som framförallt Livrustkammarens information är uppbyggd kring. Så vi jobbade ganska mycket med den informationsstrukturen. Vi gick igenom alla föremål, alla intendenter jobbade med att helt enkelt strukturera information. Det tyckte de var jättetråkigt. Men så är det. Ibland måste man helt enkelt göra tråkiga saker för att komma ut i en bättre värld på andra sidan. Och det som vi fick då, det var ju allting i samma system, som jag sa. Utställningsadministration, utlån, adresshantering, alltihopa. Så. Ordentligt länkat. Men då kom ju den där andra delen. Ja, okej. Nu har vi en jättebra struktur och en bra information. Men när Agda här borta ändå inte lägger in så som jag har tänkt i mitt huvud att hon ska lägga in, då blir det ju ändå fel. Så då har vi, sen följde liksom ett ganska stort arbete med, vi hade naturligtvis begreppsmodulerat verksamheten innan vi bytte system och tagit fram arbetsprocesser. Men vi var ju tvungna att implementera dem i andra änden. Så då fick vi gå igenom processerna, hur dokumenterar vi en utställning egentligen? Vad innebär det att katalogisera? Vi säger att vi har så många procent katalogiserade. Men vad har vi för kriterium på att ett föremål är katalogiserat egentligen? Vi säger lite här, bra att någonting är utställt, någonting är i museimiljö. Men liksom, vad är det för skillnad mellan det här? Hur benämner vi saker överhuvudtaget? Ja.
lite pyssel med det. Men bra pyssel. Den här gemensamma strukturen har ju då lett fram till att vi kan hantera vår information på ett helt annat sätt. Vilket blir väldigt mycket lättare för oss själva och för er och för alla andra som vill söka vår information och använda vår information. Vi hade sedan tidigare ett samarbetsprojekt med Libris där på Skoklosters slott finns det en väldigt fin boksamling som är katalogiserad i Libris. Sen finns vår information i K-samsök. Vi har vårt eget på vår egen webbplats som heter Sök i samlingarna. Vanligt. Så. Vi är med i Google Art-projektet där det finns måleri. Och nu påbörjar vi snart under Digisams paraply tillsammans med Nationalmuseum arbetet med att leverera vår information till Europeana genom ett samarbetsprojekt som heter Athena Plus. Och det här är ju beroende av att vi har ordning på våra strukturer. Eller som Malin säger, någon, vad sa du? Precis, då slipper jag svära också om du säger. Så det är bra. Sen, efter de här digitala samlingarna så har vi också fortsatt att kunna återanvända vår information när vi använder vår information. Då kan vi ju använda vår information i digital arena för lärda samtal. Jag har en kollega som säger att ett museum ska vara en arena för lärda samtal. Jag brukar säga att vår verksamhet ska vara en digital arena för lärda samtal. Och sen har jag så småningom satt parentes inom det där lärda. För det ska väl liksom bara vara en arena för samtal överhuvudtaget. De behöver inte vara så himla lärda heller. Så då har vi börjat också använda medier som de här. Eller hur man nu ska betrakta de här olika ställena. Pinterest till exempel. För då kan man ju pinna bilder från vår egen databas och lägga ut, göra fina border med kunglig historia från Livrustkammaren under 1800-talet till exempel. Och så där. Då blir ju information tillgängligt på andra ställen. Vi har också haft en del samarbeten under det här senaste året, bland annat med Wikimedia då, Wikimedia Sverige. Just snart den 18 april, nästa vecka alltså, så har vi vernissage på en utställning om drottning Kristina på Livrustkammaren. I anslutning till det så har vi ett samarbete med Riksarkivet digitaliserat drottning Kristinas handskriftssamling som finns på Riksarkivet, som vi lägger ut under öppna licenser på Wikisource. Det blir en forskningstillämpning eller en digital fördjupning som vi säger, där man kan länka information från drottning Kristinas brev vidare till Wikipedia-artiklar eller till andra resurser som finns på nätet för att sätta de breven i ett sammanhang. Vi har också tillsammans med resten av centralmuseerna i ett samarbete som Sven har lett arbetat med att skriva på Wikipedia. Att alla centralmuseer ska skriva på Wikipedia. Det vet jag att det är flera museer som har börjat med att göra. Vi har anordnat, förra året så anordnade vi ett fotosafari på Hallwylska museet tillsammans med Wikimedia också. Där vi alltså bjöd in allmänheten, wikipedianer, att fotografera i våra, alltså på Hallwylska museet. Får man gå runt och fotografera vad man vill. Det är en bild på en sån fotosafari, den här kulturskatter på nätet som finns i påsen. Vi har också anordnat några stycken editatons där man då lär sig skriva på Wikipedia och länka upp bilder och så att använda. Kommer också vara en samarbetspartner i den nya tävling som är nu som annars också Wikimedia. Många Wikimedia ord är samma meningar. Wiki loves public art. Där man ska fotografera public art helt enkelt. Ladda upp på Wikimedia och använda. De bilderna som kom från fotosafaret på Hallwyl, de laddades ju också upp på Wikimedia Commons.
Och sen så tog vi ner dem, la dem i vår databas så att vi får dem länkade i vårt system. Och sen så lägger vi ut dem i andra änden i vårt sök i samlingarna och K-sök och så vidare. Så blir det större spridning på materialet. Det kan jag säga om den, det som vi har gjort fram till 2012 ungefär. Eller ja, ungefär. Så ska jag säga några ord om det här projektet Öppet bildarkiv också som vi har drivit efter det. Och det var att efter vi hade gjort den här infrastrukturen så måste vi vända oss. Vet, om man jobbar väldigt mycket inåt och så lägger man liksom sina byggstenar på plats och sådär. Så blir man så här, yay, nu är vi klara. Och då återstår ju det som är alltså tillgängligheten utåt. Hur ska vi göra vårt material användbart? Hur ska andra kunna få ta del av det här? Så att i början av 2012 så tog vi beslut som myndighet att släppa alla bilder fria. Det var efter en diskussion om PSI-direktivet och om den eventuella möjligheten att museer skulle omfattas. Och så sa vi att det behöver ju inte vi vänta på. Det är ju vårt egna val. Det bestämmer vi ju själva över. I de fall där upphovsrätten är klar. Alltså fanns det inget att vänta på. Vi har då under ett år ungefär jobbat med det här projektet. Där vi hade ett väldigt, väldigt flyt att få finansiering från Vinnova. De har en öppen datautlysning. Det var första omgången då, 2012. Och då i den omgången fick vi. Öppet bildarkiv har då bestått av tre stycken delprojekt. Varav det sista inte är avslutat än, men blir avslutat ganska snart. Inom några veckor. Den första delen är då att vi vill ju att när vi släpper våra bilder fria så vill vi ju inte göra det bara lågupplöst såklart. Utan de måste ju kunna användas högupplöst, annars är det inte så meningsfullt. Men hur kunde vi göra det? Vi hade inte tekniska möjligheter att göra det helt enkelt. Utan vi har då utvecklat vårt webbgränssnitt med sök i samlingarna till att omfatta sök på personer, sök på föremål och på bilder. Och sen på högupplösta bilder då. För att kunna ladda ner bilder direkt i det webbgränssnittet. Jag ska visa kort hur det ser ut. Fördelen med att lägga det i det gränssnittet, det är ju att datan är strukturerad. Det går att vill man få fram då en bild på den här hästen Streif, Gustav II Adolfs häst Streif, så kan man komma direkt från föremålsposten till bildposten. Man får alla bilder som föreställer samma föremål. Men man kan också få alla andra bilder som inte föreställer föremål, så att säga. Sen har vi också då i K-samsöks nya betydligt mer semantiska protokoll levererat information inklusive högupplösta bilder. Det innebär då att vi har kunnat leverera personer, organisationer, historiska händelser och föremål och alla relationer däremellan. Då Gustav II Adolf var med vid slaget vid Lützen, han red på slaget på hästen Streif. Sen har vi också det tredje då projektet, det är att donera alla högupplösta bilder till Wikimedia Commons. Det gör vi ju för att vi förstår att alla inte söker i vår sök i samlingarna, även om man skulle vilja det. Utan att det får en enormt mycket större spridning naturligtvis. Och det gagnar därmed alltså helt enkelt betydligt fler människor. Eftersom det tar lite tid också, eftersom allting måste ju länkas ihop. Så att vårt sök i samlingar länkas i Wikimedia Commons som länkas i K-samsök ihop. Så att man kan komma vidare i det här. Så att det inte bara blir isolerad information i små öar. Naturligtvis då så har vi jobbat med upphovsrättsfrågor. Vi har i största del upphovsrätt på vårt eget material helt enkelt. Jobbar man som fotograf hos oss så är bilderna våra. Våra, det vill säga jag som myndighet. Och en del av ämbetsarkivet och därmed allmän handling. Helt oproblematiskt. Vi har också en hel del utgånget material
som då naturligtvis ligger under public domain. Alla målningar till exempel som finns. Vi är ju gamla museer. 1600-talsmålningar har ju naturligtvis ingen upphovsrätt. Vi tar ingen ny upphovsrätt när vi fotograferar dem. Det ska man inte göra. Sen har vi massor så kallade skräpbilder. Det som är alltså skitbilder verkligen. Som är såna här bilder som man har tagit för att det är bättre att ha en bild på ett föremål än ingen alls. Och de har vi lagt under CC0. Bara för att vi vet att de är våra, men vi vill inte ha dem. Snälla, ta dem. Vi vill inte stå för dem helt enkelt. Men vi tycker ändå att det är bättre att någon annan kan få se hur det ser ut än att inte göra. Och sen så har vi de bilderna där vi vet vem fotografen är, till exempel. Eller inte till exempel, utan till exempel som den här bilden så vet vi ju. Och den är mycket snyggare i verkligheten, den här. Och då anger vi ju naturligtvis vem som är fotograf. Det är ju, så ska man ju göra. Väldigt viktigt i det här då, också som jag tjatar om, det är att informationen om licens ska finnas i databasen. Men naturligtvis också i metadatan. Det här som vi hörde om Göteborgs universitetsbibliotek. Naturligtvis ska all metadata finnas i filen. Så att man kan återanvända informationen. Om vi bara la licensinformationen i vår databas. Och sen kommer bilderna på Wikimedia Commons och så vidare i andra forum. Då vet man inte hur man kan använda dem. Det är inte bra. Så här ser det ut då. Det här är en målning som finns på Skokloster som heter Bibliotekarien för Molen av Archimboldo. Som ni ser i den här lilla fina röda där så kan man alltså, alla de bilderna som finns högupplöst kan man då ladda ner högupplöst direkt. Den här har ju då en hyfsat tydlig märkning och public domain. Man får alltså använda den här hur som helst. Och filerna ligger, det beror naturligtvis på när de har digitaliserats då. Men nu för tiden så ligger de mellan 50 och 100 megabyte ungefär. Det är vad vår inte så där jättebra utrustning klarar att ta. Allt det här som är blått på den här bilden är också väldigt viktigt. Alltså det är den här grundinformationen av att se internet som en databas. Klickar man på där det står tillverkare, Archimboldo, så får man ju naturligtvis alla föremål som har någon koppling till Archimboldo. De definieras också som ni ser här till exempel av tillverkare. Ägare ser ni där under. En person kan ha flera roller i relation till ett föremål. De där är ju väldigt viktiga att tala om. Annars så blir ju inte informationen användbar vidare. Man kan ju då gå mellan, som jag sa, man kan gå mellan föremål, personer och bilder i det här. Ja, jag vet inte, nu var det ju så att det var en ganska lång introduktion på förmiddagen om det digitala kulturarvet. Jag tänkte nämligen lägga till någonting om varför vi pysslar med det här överhuvudtaget. Och då är det, som jag brukar säga, att vi arbetar på en ganska rejäl ideologisk grund. Att alla har rätt till kulturarvet. Kulturarvet ska vara i så hög utsträckning användbart som möjligt. Jag har lite förståelse för annat. Att man ska kunna använda och återanvända informationen. Att man ska kunna sätta det i vilken relation som helst. Till sig själv eller till vad man uttaget kan komma på. Eller helt avfärda det, naturligtvis, om man vill det. Vår målsättning har varit att alla ska kunna ta del av sitt kulturarv genom att använda och vidareanvända det. Vi har nu till exempel om några veckor så har vi en workshop tillsammans med Webbstjärnan som driver internet i skolan. Alltså de utbildar barn i att använda internet. Ska vi ha en workshop tillsammans med dem och Digisam för att prata med lärare om hur kan man använda de här digitala resurserna i skolan. Kan man komma fram med några bra exempel för hur man skulle kunna göra så att det här materialet blir så användbart som möjligt? Den ena delen. Den andra delen är
också en käpphäst jag har tjatat om länge, det är att man inte ska behöva veta vad man letar efter för att kunna hitta det. Jag gillar inte sökrensnitt där man skriver in vad man letar efter och sen får träff på det. Jag tror att man ska kunna surfa sig fram via olika associationer, som i en Wikipedia-artikel eller som i hyperlänksinternet helt enkelt. Där man ska kunna ta sig vidare rent associationsmässigt. Där man då måste kunna hitta Livrustkammarens samlingar under stormaktstid, vilket fortfarande knappt går. Eller barock, eller helt andra mycket större ingångar än den här liksom, storleken på Streivs hov. Som jag fortfarande känner mig så lite upprörd. De här drog Peter i morse. Och det var bra, för då kan jag säga ungefär hur vi förhåller oss till det här. Vi jobbar ju för att kunna göra vår data tillgänglig rent semantisk helt enkelt. Och då kan jag ge ett praktiskt exempel på de här fem stjärnorna som Peter pratade om i förmiddags. Att nummer ett då, och det här är ju liksom en hierarki, egentligen inte bara fem sådana här siffror. Tillgängliggöra data med en licens som möjliggör fri användning. Det är ju grunden, utan det så kan man ju inte göra det. All vår metadata är tydlig och klart licensierad med CC0. Och bilderna, som jag sa. Att göra materialet tillgängligt som strukturerad data, det gör vi ju genom att kunna tillhandahålla i databasformat. Så att säga, den är strukturerad, sökbar på det sättet. Att man ska använda öppna format. Att informationen länkningsbar. Här, både de här delarna möjliggörs just nu genom KSAM-sök, där informationen är länkningsbar. Har ni information på era instruktioner om slaget vid Lützen, så kan ni länka den till posten i KSAM-sök som handlar om det. Så blir vår information tillsammans sökbar genom en sån historisk händelse eller en person. Och det är femman. Länka din data till andras data. Sätta in data i ett sammanhang. Vi har ju Karl XII:s vapenrock på Livrustkammaren. Nationalmuseum har likfärden. Det är samma Karl XII. De borde naturligtvis vara sammanlänkade så att man vet. Och det hänger också ihop med, eller det hänger framför allt ihop med visionen om att man inte ska behöva veta vad man letar efter innan man hittar det. Man ska inte behöva veta vem Karl XII var för att hitta informationen om Karl XII. Man ska kunna surfa vidare. Och hur kan det här se ut i andra änden, det här med att man då inte ska behöva veta vad man letar efter innan man hittar det? Det kan ju se ut på vilket sätt som helst. Jag höll på att ta en skärmdump från Kringla, Riksantikvarieämbetets gränssnitt av historiska händelser just. Men det är i dagsläget inte utformat för att hantera den typen av data, så det var lite missvisande. Men gränssnittet kan ju se ut precis hur som helst. Det här är en bild från ett hackathon, jag pratade om hackathon tidigare, som Riksantikvarieämbetet tillsammans med Europeana och Livrustkammaren anordnade lite olika roller för ett par år sedan. Det här, då var det utvecklare som byggde på Europeanas API. Och det här är fyra stycken exempel på vad produkter, eller vad man ska säga, som kom ut av det hackathonet. Det var fyra stycken i fyra olika länder. Och den som heter TimeMash var den svenska vinnaren i det hackathonet. Det här är ju helt andra sökvägar, ingångar till kulturarv. Här behöver man inte kunna söka. Här kan man hitta på helt andra sätt. Och jag skulle vilja att det kunde utvecklas väldigt många olika fler sätt att integrera kulturarvsdata på.